självklart också väldigt redo för att se Schweiz jaga den här finalplatsen mot regerande mästaren Håkan. Ja, för att det var ju nästan lite antiklimax för turneringen här. För nu ser jag att han vill ha en Tjeckien Kanada i final för att få trycket här och de stora mötas. Och sen kanske Tjeckien nu har de på konfekter och gått till final för att det har de kapacitet för, menar jag. Så är det här schweiziska laget med en gyllene zonen som jag kallar det för. Om vi börjar kolla på det kanadensiska laget så noterar vi Connor Bedard som extra forward. Hans istid och produktion har krympt allt det ju längre jag kommer till det igen. Ja, han får allt inne då när det gäller powerplay. Han har fortfarande förhållande, han har lite utrymme. Där kan man dra nytta av hans fantastiskt fina klubbhantering och hans passningar respektive skott då. Så att det är smart lite offensiv joker som man har inne i Torremislag. Och vad det gäller den svenska laguppställningen så är Filip Kurashev inte med idag. Informationen vi har fått är att han är petad. Är det någon får som Patrick Fischer ställer en tuff tro? Ja, men det är det. Och samtidigt så visar det också att det är viktigast är laget. Det är inte namnet han på tröjan, utan det är fram på bösten. Det är det som betyder något för Fischer och det laget. Men de känner det också så. De har en jättekans att ta det här kanadensiska laget. Så är det. Fischer sa inför den här matchen att någonting som han har tänkt på med sin laguttagning är att han vill ha tyngre lag. Man känner att Schweiz har problem att hantera fysik i slutspelsmatchen i VM tidigare år och framgång har uteblivit. Ser du att den fysiken finns i det här laget? Ja, det tycker jag. Vissa av de här spelarna som han använder, han sätter i en Tour Cup till exempel, den stora Kanada-Schweizaren. Sätter han in tillsammans med andra i ghetto för att liksom kolla banan vet lite vad han gett i ghetto. Så att jag tycker att jag ser några stycken sådana väldigt, väldigt tydliga signaler från Fischers sida. Så är det Karin Gyrkram som har en kanadensisk pappa, en speciell match för honom och speciell match för alla tillresta schweiziska fans. Vi hoppar på filfin inramning i Svenska Hockeyförbundet. Ordnade med plan för familj och supportrar om med bussresor från Schweiz också. Så lite inramning tror vi på Håkan. Ja, det tror jag också. Att det sitter och säger är ju faktiskt schweizarna. Rätt så matstarka här och jag tror också det dyker in några tjecker efter vart, va? Det kanske är så att pilsen tar slut där ute. Det är helt vi har Ginoni Kassel för Schweiz, en av turneringens statistiskt bästa målvakter mot Jordan Binnington som har haft det väldigt tufft sett i siffrorna. 32 av 39 VM-målvakter, räddningsprocent. Då gjorde man inte inför det här mästerskapet. Nej, men man säger så här att han har varit bra, tillräckligt bra för att ta det här laget i semifinal. Det är huvudsaken. Så är det. Vi har Kanada i vitt och Schweiz i rött. Och då pratar paritetsfärgen för de spelar båda i rött och vitt. Ja, det kan jag säga något som börjar när vi ser första. Så vi kan väl checka in Heidenbergskap som ska liksom pressa ner motståndarna. Och i de här närkamperna vinna matcherna på det här sättet ungefär. Men där faktiskt spelar vi Schweizarna ur sig rätt så trevligt och enkelt. Så att man har förberett sig rätt så väl. Man vet ju precis vad Kanada kommer med. Jag har ju sett den här formationen med McBain, Tanner och Mercer. I princip varje byte när André Tourguin vill sätta tonen. Och lite energi och fysik. Nu är det Schweiz stjärnkedja inne, Hischer, Fiala och Niederreiter. Men det är Tanner som har pucken. Konstig studs i rund side. Mercer. Ström, Jos istället. Kommer Kevin Fiala. Glädjeten till regeringen Fiala. Tar ett skott här, inga problem för Bennington. Niederreiter följer upp och Josi som skjuter. Jag tycker att pigga svenskarna som går in med full fart i den här öppningen har ingen respekt utavhaget. Är det så? Då sitter vi instäcket Siversson istället mot Dubois. Marti. Löffel. Schweiz går med 8 backar och 12 forwards idag, så ingen extra forwards. Vi får se hur det påverkar matchningen. Dela Kassens här 22an som vi såg tidigare var det väldigt bra för Kanada att toppa de gjorda mål. Men här är Bunting. Läxet in mot just Kassens 22an alltså. Och så in mot Mandiapane. Ja, det här är ju en väldigt stor chans att säga, men då måste pucken gå fram. Annars kan det väl rätt bli en kontring på den passningen, den typen av passningar. Och nu missar man Japan in i slottet. Någonting där. Han har ytterligare en sån passning som vi ser nu. Det blir en kontring på det istället. Det är Schervey som leder den kontringen. Power avväpnar honom. Finns det mot Haas. Här kommer Kokan med skott.
Och returen. Då kan man ha rätt på. Bra hemjobb. Ingen som åker och glider på skridskorna i det svenska laget i början här. Inte heller i kanadensiska laget. Bra koncentration i backcheckningen från bägge. Det är en möjlighet som de här schweizarna väntat på. 16:e kvartsfinalen under 2000-talet. Bara tredje gången de går fram i semifinal. Något otrolig statistik. Ja. Och med Gulli, Kaden Gulli. En av de kallas bättre spelare. Ja, han är faktiskt väldigt skicklig. Det är en sån där liten gömd juvel då, som inte har fått riktigt se på de stora matcherna än i Montreal. Så är det. Canadiens som är under ombyggnation. Slutspel för dem. Rossi i sitt 9:e världsmästerskap, kapten Emma Rossi. Reiter. Bägge lagen är väldigt, väldigt noggranna med att få pucken djupt i banan innan det blir spel. Där framförallt schweizarna får inte gå på den missen. Lite det som Sverige kanske förlorade sin match mot Tjeckien på. Intressant taktiskt där, Håkan. Du ser Fora och Jung inne som backar. Det är alltså fjärde backparet för Schweiz. De spelar redan här. Nu kommer Oleksiak med skottet. Ja, vad snyggt täckt. Perfekt här. Sällan man ser en coach ha så många backar så här tidigt i en match. Ja, men jag tror de också förväntar just den där checkingen. Och då måste man faktiskt ge Josi lite plats ibland och hämta andan för att kunna bidra offensivt. Defensivt måste de andra hjälpa till att klara. Tavares starkt där mot Malti. Nu till Selweger in på kassen. Hegel. Får den där CD-cent eller? Tavares stoppar upp honom. John Tavares här, 91-an kapten i Kanada. Får väl kalla för deras bästa spelare här. Kanske i konkurrens med Kassens, men han har varit en riktig härförare. Riktigt sån där ledartyp, inte kanske bäst på skridskoåkning, bäst teknik bland ledare. Skott. Inte igenom. Kapten för det här laget, Tavares kapten i Toronto Maple Leafs, John Tavares. Har de inte kommit upp i banan här på den sista minuten, Schweiz, utan vändningar från kanadensarna kommer från egen blå linje också. Då blir det mycket, mycket större tryck på Schweiz lag. Pass. Tom returen. Här är Fulton till backplats. Bauer mot Pareko. Backar i samarbete. Bunting. Kassens hårt uppvaktad. Det här för schweizarna, men till slut får Siegenthaler tag i trissan och kan inte ta röd va, men man lägger det på mål så det är intressantigt. Siegenthaler har varit skadad ett par matcher i det här VM:et och haft det tufft utmässigt. Mercer, in i banan, då som Mercer skjuter. Tanne där och hugger med en glas. Utvisningar, en slashing från Tanne. Man får se att det blir slashing eller en högklubba här. Ja, högklubba. Högklubba blir det. Så träffar han Glanser i ansiktet. Och då får vi se det schweiziska powerplayet. Och det har varit väldigt bra i det här mästerskapet. 10 powerplay mål har vi gjort på 34 försök. Strax under 30%. Det klämmer en kryllet upp i ansiktet. Inget tvivl om att det är fel förtjänat 2 minuter från Tanne. Receiver som tar sig, aj, det såg inte bra ut. Man ser det kvar i alla fall så att det var väl inga anvarligt, men... Det är kan han inte ta sig upp över 80% i boxplay, men kanske inte helt påkopplade alla matcher heller när spelformen. Då var det väldigt bra här. Det är ju med... Och så kommer han tillbaks här. Hörde under Turing säga att Brandon Hagel kanske kan vara den bästa forecheckaren någonsin har sett. Ja, det är stora ord. Det är stora ord alltså. Det som har varit antagligen med klubbarna och sådär. Ja, och det går lite också. This year, så är det. Till exempel VM i fjol som huvudtränare. Hurtig läser han för mål här.
Hamel. Josi som skjuter. Vi kommer spela ut där. Vad tur för Kanada att han inte gjorde, för det såg han ut. Ja, bra 45 sekunder. Han faktiskt bara de sista 15 har i anfallspositionen. Två små chanser skapade de fram på det korta powerplay-spelet. Fischer lägger upp honom, så att han har skiten. Han har gjort hela powerplay där. Ja. Jävla till Josi. Jävla med sex mål i turneringen. Min passning till Ischer. Josi. Oh, skarven i direkt igen då. Och så tredje gången vill inte sparka ut. Jävla runder mot Ischer. Josi till Fiala som drar in skjuter. Och där hugger i direkt. Jag ber om ursäkt. Han spelar stort, Schweizer. Det vill säga långa passningar över hela zonen. Skjuta pucken snabbt för att vi ska få den här stressen ifrån kanadensarna på sig. Det är Fiala och Fischer står båda på 11 poäng. Och det är så kul att Fiala har också gjort 6 matcher i det här mästerskapet. Han kommer ju se att efter att han var hans sambo på par. Grattis för det. Så 6 mål, 11 poäng på 6 matcher för Kevin Fiala. Och han missade ju en stor del av matchen i gruppspelet och Schweiz föll med 2-3 mot Kanada på grund av matchstraff. Så vi tackade den här kassen, så det blev en knätackling och en femma. FL har bra skott där, han ser upp med honom. Han vet hur jag gör mål här. FL mot Andrighetto. Har stoppet också. Han leder den här gången som seger upp i nätet. Det är riktigt kanonskott senaste matchen mot Kanada också, men han är redan hjälp av massa skymmar där, men träffen som sådan och skottfriheten har han fortfarande kvar, så att inte släppa honom för länge. Så är det som helst, för han har gjort 9 mål på 41 VM-match i karriären, så att man är någon som heter, man hittar nät från backplats. Backet är det så illa. Nej, väldigt bra statistik. Jag tycker. Ja, det här powerplayet kommer de inte få utdelen på, för det här är tillbaka i spelet. Burkauf. Berger. Jag tror Kaffe som sätter tempot i spelet här. Obama Tavares. Nu får tillbaka av Tärnen och så stänger en chanspassning. Det var därför ingen alls. Han har åkt och bytte. Eller så var det kommit på utvisningen. Dubois nu. Han har inte Dard inne, men det är Dubois som skjuter. Selweger missar mottag. Nu Berchi. Två målskytten i kvarten mot Tyskland. Kristoff Berchi. Men ingen målskytt här. Två mål mellan Kanada och Schweiz. Sändningen presenteras av 1365, Svedea, Hyper och Skoda. Kocken på Max har jobbat för kungen. Finns det en fram- och baksida på en burgare? Nej. Nej, jag tror faktiskt inte det. Men chefskocken på Max har jobbat för kungen. Upplev Leo Jackpot. En exklusiv jackpot hos Leo Vegas. Nu uppe i över 230 miljoner kronor. Spela MGM Grand Gamble, Lightning Roulette och Starburst. Ladda ner vår app och spela de mest populära spelen. Välkommen till Leo Vegas, Sveriges mobilkasino. Presenteras av Spelklubben i SC, Fortum, Nya Expect och Anette. Nu har de faktiskt uppe i 7 raka powerplay utan mål efter en rivstart i den spelformen i den här turneringen. Det är lite tuffare för varje match som går. Om matchfinalen och semifinalen är ju lite kanske mer än vad man har stött på tidigare. Men 6-0 i skott. Jag tycker man klarar sig bra när man spelar 5-5 genom att hela tiden ta sig ur den här tilltänkta påcheckningen från Kanada. Hucken ner i kanadensens försvarszon igen. Herzog.
istället. Liten passning. Bedard får vända hemåt. Så får Bedard här med Tavares och Hägel igen. Det är intressant. Det här blir ut i nät. Men förlåt, med Tavares och Dubois istället för Hägel. Ja, men det blir en lejvad Hägel. Försöker de så att säga komma in i sin taktik för matchen. Jag ser schweizarna jagar, sticker ut väldigt tidigt i uppspelsfasen. Paul. Sivusson nu. En kort plank här under McCann. Och han får inte kolla lite fräckis. Genom det med på den. Vända igen. Dels kommer stressen hela tiden på eventuellt skjut från kameran sida. Och sen så jagar man också utåt från mitt framför mål. McCann som sagt är bakom mållinjen och försöker gå in den där. Det brukar vara relativt svårt att underkasta det. Jag tycker att svenskarna faktiskt har gjort ett bra jobb. Och för att hålla det här trycket bara så kan det ge en kontingsmöjlighet eller två. Jag vet inte om det är men bra jobb med Kenny och Hunter. Två t-shirt och sånt tycker jag. Midra är inte det där vi jobbar. Tack för Hunter! Ja, får lite smäll. Går vidare i sargörnet. De här lägena som är så viktiga att de är... kan vinna en 2-3 om den här kan just här nere i djupt ner i egen zon. Schweizarna för att komma ut med den. Fjalla tjongar, Niederreiter jagar. Och jobbig duellen mot Owen Power. Ska vi köra in också. Men de kan äta sig fast här. Alligator med pigga ben, vad kan han göra? Han passar till Marti som skjuter och det där är inga problem för Billington som vill spela ut. Men inte den gången heller. Och då är det fortsatt 2-0 mellan Kamara och Schweiz. Sändningarna presenteras av Svedia, 1365, Skoda och Kamal. Vi firar med vår största jubileumsfest någonsin. Tusentals galna deals och mängder av varor, tv, datorer, vitvaror, mobiler med mera. Se alla erbjudanden på våra varuhus och power.se. Du, jag kan ta en sån där, tack. Det här blir väl gott som efterrätt? Eller det kanske finns något planerat för lilla mig på söndag? Men jag jobbar, jag har inte tid. Men Elvis... Jamen, hur mår Ebbas syster idag? Vad snäll mot mamma. Mamma är det finaste vi har. Vad snäll! Vad är du här för en lort gris? Nej, men mamma, sluta! Ove och Margareta har köpt en ny soffa, en tresits. I skott i Schweiz efter halva den första perioden. Det var inte riktigt en start man så kanske. Nej, jag tycker inte faktiskt Kamara har haft det där rivet i början som de har haft mot samtliga tidigare motståndare. Just det, att komma upp i forecheckingen. Två ytterligare att gå på två av motståndarens backar till exempel. Schweizan försöker bita sig fast igen. Banting kan få ut pucken. Fem och tackling av Bertsch samtidigt. Vi ger igen där. Mangiapane som Peter har spucket till Bounting. Byron. Skott. Bertschi offrar sig. Och Byron avstängt i den turneringen för rappen av delen på SM-tunnel. Hur kan det vara för? Det är en gnidare. Mycket starkt spelare. Sinne Sieber som går av också. Det är den badskadan som han tidigare fixade. Vi sätter tacklingen från Niederreiter. Som är en kraftfull spelare. Som har gjort benat där. Som vinner på. Oleksiak.
Browser. Sen John. Sen Kalle. Folket Josi som skjuter. Ja, med pigga svetsarna. Går igenom den här kampen och hårt. Och det tur mot Sen John. Tavares med starkt försvarsjobb. Dubois. Tavares går på mål. Dubois skjuter. Sen lägger upp den här till Selvaget. Det är rätt i Goli. Rättspelat Hegel. Och ett mål som Jonsson nu kan rensa ut ur zon. Selvaget som börjar som sjunde back. Men i och med Siversson och Fattnes kommer han gå in oftare. Han är 75 år och Selvaget är en väldigt begåvad skridskåkare för att kantera upp. Junk. Kommer Hazard och Tärnöv går in hårt i den duellen som han alltid gör. Så är Junk kul. Så har han där och tar pucken istället. Det är tajt, vi ser det. Det är inget utrymme ens att behandla puck för något av lagen här. Det ligger väldigt nära varandra i alla situationer. Mercer! Sambil. Avtagning. André Sambil vid sitt 19 världsmästerskap. Bjuder ut sitt eget rekord i en topp turnering. Och så får han en ställa McQueen där. 40-åringen. Det är komplikationen där mellan Genoa och backarna. Kanter stoppar upp för Paul. Och Vetsäck ingen stol. Tjärna står upp på honom och den skiljer av sig. Här kommer Hischer och han gör bra. Han går på mål. Billy tar med ben på lag. Han är ute i Kanada. Med ben. Som inte gillar det här, men det hjälper föga. Och då repeterade vi siffran som tidigare. Här är vi läget först. Här kommer trippningen på andra läget där Lidare inte ska försöka sig över. Schweiz kommer in i den här matchen med 29-41 i powerplay och sen fin finns att sitta men runt i 7-raken där vägen utan att göra mål. Tryckte de tendensen i första fasen? Ja faktiskt, de spelade sig fram till två riktiga avslutsmöjligheter att vara restriera och sådana. Och sen så självklart klarade man en stress eller två tillfällen av dem och så missade man på sista. Jonsson är tillbaka till finalen, men Kassens läser den. Och det får han se upp här, lilla Kassens. Hegel på bort nu, här kommer Hegel och Ginoli. Jonsson, pass upp där. Ja, det får käcklingen igen då, som du sa. Ja, Brian Hegel. Två eminenta byten att sätta tonen på boxplayspelet här. Det ska bli första bytet. På boxplayen. Bra överbelastning, Schweiz här. Jag släpper dem inte i närkamperna först. Nej, det går inte ändå. Burek går in här på mål. Det är hela första femman ute i Schweiz. Men kommer de undan för? Det är han som sätter igång anfallet och har inte anfallet till tid. Okej, det är precis va? Ja, det var verkligen pressen. Simeon. Ghetto. Så Haas. Ghetto lägger till vinnaren. Passar tillbaka till Löffel som hittar Haas. Som passar till Ghetto som skjuter returen. Simeon fanns där och nosade på den. Och på topp, Brandon Tanner. Nu stannar Tanner. Ja vadå, han rättar dig Ronny. Han tar den i varv i Ronny. Som verkligen sätts på prov i det här powerplay för Schweiz. Ghetto, fin passning till Haas. Ja, väldigt öppet nu. Mycket lägen åt bägge håll. Olikt lite den där första perioden Sverige-Tjeckien i alla fall.
Leto, han hittar fram en passning till Fiala och så löfflar till Fiala. Kevin Fiala, den speciella matchvinnaren för Schweiz, gör det första målet. Som har kommit hit för att göra så här. Men det är Jeroen som först får leverera. Ja, jag hade det av din första tvekan. Men allt det här. Definitivt inget fel på en bollande punkt där rummar in bakom benet. Sju mål på sju matcher, 12 poäng för Kevin Fiala. Som mer och mer ser ut som de absolut bästa på sig det här mästerskapet. Och framförallt så har han Schweiz redan med ett Zellweger. Det är inte så bra. Klarar inte heller riktigt Siegenthalers uppvaktning. Ja, här ser vi om Brottsberg. Det är centern, det är så framför mål. Här är en tuff armbåge från Kassels. Här är ett slag. Går runt och trär in och centern är där och vill inte ta den. Men Schweiz pressar på. Irriterad Kanada. Irriterade kanadensare. Ja, det förstår jag. De ligger ju under. Förvaskade kanadens. Med 0-1. Kanela presenteras av Fortum, Spelklubben.se, Alente och Nya Expert. Låga priser, som den här 55-tums 4K-tvn för magiska 4 490 kronor. Net-on-net, hemelektronik till lagerpris. Det är vanliga, toppa lite bara. Nej, jag vill ha blont. Och lugnt. Jag tänker en lång. Den ser ut. Det blir skadligt. Du vet att du kan jämföra innan du väljer. Vi på Sandla jämför upp till 40 långivare så att du kan göra ett val som passar dig. Sandla jämför. Du väljer. Sandla. På Q8 kan du ladda smidigt både med betalkort då. Dessutom kan du äta en glass. Och dricka en läsk under tiden. Är vi klara där? Tack, ja. Det spelades i Schweizare och har gjort det väldigt bra efter det dessutom. Det börjar bli lite tuffare med kampen här. Det är det som gör en kvällan nu. Jag tackar er, den bra gjort han. Förstås skryter Anders Anbyn, men pucken hos Haas. Så det kanske var värt det. Vi tar en Haas. Ner i runden. Kärvek. Kärvek! Kommer Kärvek igen mot Haas. Listet här lägger mycket djupt i anfallszonen så kanadensiska backarna får jobba. Och så tar den på linjen och Sandbyn! Där har du Josef styrka, han lämnar inte sin backplats. Han har högt klubba. Den plockas ut där. Han är uppvisning direkt också på Alexiak. Ja, det är framför målet här som Alexia Kåker kanske. Då där har vi stärs in i första läget på Andri. Ja, som sagt, de börjar väldigt, väldigt mycket med sitt spel. I så djupt ner som möjligt i första läget. Schweizarna just för att få rörelse tror jag på de kanadensiska backarna.
Ja, det håller på nummer 38 här i Kanada, för han är nästan sett farligast ut när Schweiz har powerplay. Ja, det är Jose. Mer än du är Binnington. Ja, men det är helt tvekan här. Man går på avslut direkt och har en annan möjlighet. Tja forward på väg in från höger till mot målet. Ja, Fiala nosar hela kassen i ryggen vad gör totalt goda mål i den här turneringen. Och de har som sagt spelat två matcher färre också. Jose. Kör. Jose ut till Fiala. Och så Jose. Som han har framför kassen. Vi får se hur touchen är. Skottet från Josi Niederreiter högt i slottet och visst tar den på Nino Niederreiter. Det är han som får målet här, va? Ja, det tar det, men det är liksom ingen tvekan att klippa till. Och både Reiter och Niederreiter och Power är där i vägen och på något vänster ställer Billington och 2-0. Nino Niederreiter och Roman Josi, de två var med redan 2013 när Schweiz föll mot Sverige i VM-final. De var med 2018 också. De har varit med om ett par stolta utmatcher alltså. Det är ju vad de hade. Ja, de vill ha en chans till på det där första guldet för Schweiz. Niederreiter och Josi i sitt bidrag från åttonde världsmästerskap. Från respektive. Josi i Niederreiter också. Här kommer Stevenson och han passar fint. Rolig då. Håller i, håller i. Sigetallen med lång klubba där. Gustens. Så Stevenson med mycket yta kliver in den. Rolig. 2 minuter kvar av perioden när Schweiz får en icing mot sig. Ja, nu får de inte drabbas av panik här, schweizarna, och stå still och bara slänga puckarna runt omkring sig. Det är nog bara att man vill försvara mitten i banan, men man måste också ut och stressa på ett visst sätt. Så att, nu känner kanarna att man vill in i matchen lite mer än vad man har varit hittills, framförallt offensivt. Det är tydligt. Tavares har varit enormt stark i cirkeln i det här mästerskapet. Vinner den också. Byron in i banan. Alexia skjuter. Det är riktigt hästsparken här också. Nästan som man tror att det är en VM slagskott idag. Speciellt inte VM i hockey. Helt ofta man ser det inte alltså. Nej, det var ett gäng idag. Dubois. Uff, det kan vara stället på kassen. Byron. Hegel. Ja, det är faktiskt så att man markerar inte. Man står och tittar på kanadensarna, schweizarna. Han måste ut och markera. Kretzy vill ut med pucken, han lyckas han med. Och där kan han röja linjen och kan dumpa och byta. Alltså, vad är det så här, vilket jobb han gör? Alltså, vilken... Han använder ytorna på rätt sätt. Och här kommer han igen, John Tavares. Vad gör han nu? Han skjuter. Och fyra målburen. Stänger in en chanspuck här. Kretzy. Nu står det från sig schweizarna. Han tar gärna med sig 2-0. Jag leder inte ens upp och byta. Tora. Till Centeller. Tippar på sig själv. Pareko. Har inte stått för det. Tora. Pareko stoppar upp. Kan med bra fart. Kommer till Centeller. Pareko har tungt skott han också. Han skjuter han med genom han tar den. Du är mycket kamera här. Ja, det var jag. Bra däremot att man hindrade just Nikola att komma in i banan här lite. Men de där skotten, de där styrningarna och det hjälper dem att ha framför mål. Och det är som skymmare och som passare. Det är ju de här stjärnorna, Nino Niederreiter, Kevin Fiala som gör målet som visar vägen.
17 skott på mål för Schweiz. De hade 25 på hela matchen mot Tyskland. Det var de 17 på Peru mot Kanada. Ja, utvisningar. Man kan ju matcha utvisning på sätt. Det är för tydligt än så länge för kanadensarna. Vinner, Breiko. Han går till vägen. Bra en vidare. Kolla vad det är då att chippa ner där. Nu kommer på klockan direkt. Utöpsvisarna är väldigt nöjda att få två mål här. Det är bara sekunder kvar. The power. Ta sig in i zon, slänger chansbrott på mål genom Olli. Tar den. Och finalen rensar iväg. Två mål till Schweiz mot Kanada efter den första perioden. Och nu har studion lite förklarat. Tändningarna presenteras av... Välkommen till denna wrestlingmatch i WWE 2K19 till PlayStation 4. En match mellan Bret Hitman Hart och Shawn Michaels. De här två möttes i en match som blev en klassiker i ett mästerskap. Och jag kommer inte ihåg vilket det var. Och om jag minns rätt så var det... Shawn Michaels som vann denna match. Jag kommer att spela med en skapad arena som jag själv gjort, så vi kör igång här. Och jag hoppas att det här blir en intressant match för er som kanske har sett någon wrestlingmatch och dessa var två kända från sin tid. Och nu över till arenan som utspelas i Pittsburgh, Pennsylvania. Spelas väldigt häftig musik den här brottaren. Men tyvärr så använder inte jag den av rättighetsskäl, så ni får söka på det och bedöma själva hur ni tycker. Och den där solglasögon som han bär var något som han hade på 90-talet. Och snart så kommer hans motståndare, Shawn Michaels, även känd som Heartbreak Kid och Mr. WrestleMania. Där drar matchen igång här. Och det ser ut som att vara en bra start för Bret Hitman Hart. Oj, där gav en rejäl smäll på käften. Oj, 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 det där blir smärtsamt. Thank you.
jag Shawn Michaels för något? Oj, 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 men vad ska man säga om det här nu då? Oj, det var en rejäl käftsmäll han fick. Oj, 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 vilket trick de gjorde. Oj, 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 det här gör ont. Oj, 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 där gör ont, kan jag bara säga. Oj, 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 vilken laddning Shawn Michael gjorde. Oj, det börjar glitcha här. Vi har fått en glitch här. Det är inte klokt det här. Hur kan man göra så här? Jag vet inte vad jag ska göra, det här är ju löjligt. Nu har det slutat glitchat där. Klokt, hur kan man så vara så slarvig? Där har jag bara sett några gånger hända där. Ni har säkert också sett något liknande. Inte klokt. Snacka om bara att det inte var noggrann när man programmerar alltså. Thank you.
Och vad ska Shawn Michaels hitta på? Oj, han gör sånt där trick här. Oj, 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 det där ont. Gör ont när man landar. Aj, aj, aj. Det där gick inte som planerat för Bret Hitman Hart. Kom igen nu. Aj, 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 det där var inte smart tänkt. Oj, oj, oj. Nu gör jag så kallad sharpshooter här. Och nu är det en rope break. När motstånd. Och det händer ju om man rör repet här. Tyvärr, jag får inte göra det. Fortsätta. Om motståndet håller repet så tillåts inte man gör så det man ska göra. Om jag ni förstår vad jag menar här. Oj, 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 oj. Det där gör verkligen ont. Aj, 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 han har fått en verkligen en smärtsam kväll. Men Bret Hitman Hart visar sig fortfarande vilja fortsätta matchen här. Oj, det var det nästan tre där. Oj, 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 hur kommer det gå för Bret Hitman Hart? Oj, oj, oj. Matchen är slut. Bret Hitman Hart har vunnit. Och vi fick också se en glitch i matchen här faktiskt. Det där är något som har hänt mig någon gång faktiskt. Helt otroligt. Där ser ni den. Det är ju otroligt. Hur kan man ha missat sånt där programmering? En miss i programmeringen här. Wow, han ser verkligen jättenöjd ut. Det är det vi kan se. 40 minuter, vi ska se vad händelserna före. Byte för byte, men det är så sagt.
måste spela nu. Varje byte för sig. Ingen mer. Jamie Severson ser inne där. Han fick ju en liten smäll mot benet i den första perioden, men tillräckligt fräscht att spela i alla fall. Tärnen fram och hugger. Severson just. Nu tar jag till Gulli som tar skottet. Ja, i benparaden. Ja, halvväxling. Här är Kokan uppe från backplats. Skjuter. Binnington i retur. Men det kan i alla fall som försvett. Ja, men det är klart bättre. Kan det ändå skapa den här perioden, den här förra perioden. Fick trycket, fick rörelsen. Fick också ett avslutförsök, men hoppar på den kontringen. Den som också jag tror Schweizarna är väldigt, väldigt, väldigt medvetna om att det kan vara deras lösning nu. För nu öppnar spelet lite karaktär här med tanke på att de leder med 2-0. John Tavares i cirkeln mot Nico Ishii. Pucken hos Tavares här. Vi håller tar den där och så blockerar med stöten. Det är stöttet där. Det är Luc Dubois, tillar sig med John Tavares. De två gör sitt fjärde match på sitt stopp. Respektive mest i detta kanadenska lag och ingen av dem har vunnit en guldmedalj. Nej, det är... Just nu är det lite längre kommer man att trodde jag att de skulle vara, tror jag. Då gör man den här flyten också. Då går man in med lite mer offensiv kraft på backspelet här. Men Oleksiak då inne för att ta bort lite tyngd. Schweizisk tyngd. Ja, det är nog Bayern som ska gå för offensiven. Ja. Man får hämta på Kajnitsson istället. Oleksiak för övrigt själv. Tyngsta spelare i NHL den här säsongen med 116 pannor. Hegel. Bra jobbat av Haas där, hänga med Hegel. Och tillbara sig framför målhandbyn. Mot Kärvig. Christian Kärvig. Målskytt. Handbyn på skottet. Kärvig har ju målskytt när Schweiz slog Kammar i semifinalen 2018 när de togs till final, så han hoppas att historien ska upprepa sig. Ja, men där måste det ändå sånt här läge. Här ligger Kammar och trycker och sen får man en kontring. Då sticker man väldigt snabbt. Men slutar på ett avslut här, som slutar, som man avslutar också anfallet. Vilket innebär att du har ingen risk att åka på kontring tillbaka. Det här är också en sån här detalj som man alltid måste prata om som coach i det här läget. Du vill inte ha den här vindrutehockey där man byter chanser med kanadensarna. Ischer mot Paul i cirkeln. Nu Paul vinner den. Kommer den här Paul. Sen är Ischer. Chippar på sig själv och jagar på. Gör med Power. Fiala. Håller i. Vill upp till backplats. Lyckas inte. Power bryst på honom. Nidreiter. Rico. Rico spelar mest av Kanadas backar i första perioden. Så har vi handpass där. Däremot på tal om backar och speltid. 6.34 var den officiella instinkt på Roman Josi. Med tre powerplay. Det står verkligen ut. Ja, men om du tittar på den statistiken i den hela turneringen så har han faktiskt inte utnyttjat honom plus 30 minuter som han kanske tar för givet, utan man har faktiskt inte spart honom, men man har spelat honom tillräckligt mycket bara. Och sen då, som du säger, man kom in i den här matchen med åtta backar. Lite av den anledningen också, tror jag, att sprida graserna lite, inte överutnyttja honom. Så det utvecklar sig, här kommer Dinko Kärn med förflutet till Luleå. Fyra säsonger där. Santelle. Där bakom mål. Sen ser jag att jobba fast. Herzog också. Ja, bra jobb här av Schweiz. Herzog med skottet. Binnington hittar åt sin egen retur. Ja, kanske mest minst välkända trion offensivt i Schweiz som egentligen gör ett mycket, mycket bra byte här. Håller ner Kanada, men får dessutom till en bra avslutsmöjlighet att se på. Det är supportar på plats här också, även för Kanada.
Brandon Turner har vi brant mycket som den som verkligen kanske satt tonen mer än någon annan kreering från Wilbert. Men den här kedjan har vi sett så mycket av. De som sagt, de blev ju vana vid att ha sett ett tryck. Jag fick kort shine på första bytet. Var död i närheten av den. Dukauf. Bertje bakom mål. Bertje in framför. Han får ytan gå på. Här kommer skottet. Klausen var den avslutet. Dukauf. Lexia kryss på honom. Bedard dansar sig ur egen zon. Här kommer Dukauf. Ja, bra jobbat av Dukauf. Väldigt starka. Målet var Karin Tirkan som ju fick komma med glad och dra på sig en straff när han möttes i gruppen. Han blev jättelagen och gjorde inte mål, men snarligt där han bara använde sin tyngd och styrka. Stora stationen Hamburg här. Hamburg får Tavares armen runt sig och det kommer att ha fasthållningsutvisning på John Tavares och ett fjärde schweizisk powerplay. Vilt utnyttjande stjärngarden som är på väg. Och det där är faktiskt en rätt stor möjlighet. För tiden han får att gå in här med den första backarna där. Den räkningen var viktig. Andra läget under övrigt har kunnat blivit någon form av utvisning på. Eller förlåt, challenge på var. För att jag trodde att Benito var djupt nedtryckt av de schweiziska spelare. Ja, alla två poäng i första perioden och det här är en fin passning. God tanke i alla fall mot Hysche. En tackling. Och Hysche lägger in emellan. Så det är Åse. Bara till Hysche som skjuter och Ambil är där. Och så kommer Preiko och tar fast honom. Kevin Fiala målar sist i den första perioden, 13 poäng. Det är ett modernt tidrekord för Schweiz. Efter 1950 framåt har ingen Schweiz gjort fler poäng i B-turnering. För att understryka hur bra han har varit. Det var intressant att ha gjort så många poäng alltså. Nej, totalt sett har han gjort det på sina 140 VM-matcher. Ja, det är du som kan vi säga. Ja, vi ska ta den här tekningen. Det ser höger framför mot McBain. Vinner den också, då blir läge för Jås att hitta på någonting. Passar ut till Fiala, det är ingen dålig idé. Han vill tracka in den. Gå tillbaka till Fiala istället. Lite rundning där. Bra jobbat Fiala här och stoppar upp här. Vill tillbaka på pucken. Kolla på TV, Fiala kommer igen här. Står ut med armarna. Inget gör för domarna den gången. Hischer. Jås till Fiala som passar Ambil. Och blinkt in framför mål där och då kan break och rensa. Ambil sökte ju Niederreiter där med en backhand rakt in i den. En variant som de har prövat vid något annat tillfälle. Han var väl inte riktigt den här möjligheten att skulle gå. Pass. Vito. Förklart där och då är det en bra som Mercer. Hager kommer också, Mercer går själv och han missar. Han skjuter utanför då som Mercer. Andra friläge i att powerplay-läge för Schweizarna. Visst är bra. Sen någon går en kull. Vi måste göra på domarna. Schweiz funkar lite tillbaks, lyckas inte Mercer rensa. Och det var lite extra kräm när han känns så lite frustration man sköter ur också. Ja, ett lite sämre powerplay i det här läget. Så återigen en sån där riktigt skärper uppe på blå linjen, stressat. Så är det, Tavares tillbaka i spel. Och han är här. Får inte ner pucken djupt. Kuffer. Och han släpper vidare mot Sherry som har fart. Där är den. Och så mot Berchy. Rätt igenom banan till Krokan. Vi kan finna på mål. Berchy. Krokan skjuter.
Inte fram avslutet. Dubois jagar Siegenthaler. Bedard, fin pass till Pareko som skjuter. Gironi släpper ingen retur. Hans noll är intakt. Det är det fel som det kastar. Precis, det kommer en arm i luften. Men Sändningarna presenteras av Skoda, Kamal, Svedia och Bet365. Vi firar med vår största jubileumsfest någonsin. Tusentals galna deals på mängder av varor, tv, datorer, vitvaror, mobiler med mera. Se alla erbjudanden på våra varuhus och power.se. 9 av 10 säger att de mår bra av att vara utomhus. Ändå är vi inomhus 90% av tiden. Hur går det ihop? Har vi inte tid? Är det pollenallergi som stör? Då finns hjälp att få för att ta sig ut. Be an outsider. Ett initiativ från Claritin och Nasonex. Nasonex lindrar nästäppar, rinsnuva, nysningar och klåda. Spelklubben.se. Avente. Och nya expert. Första powerplay i matchen. De är 22,22%iga i den här turneringen. Men när de här lagen möttes i gruppen så gjorde Kanada samtliga tre mål i powerplay. Och Schweiz har stora problem i boxplay, ska vi säga. Spelar väldigt mycket på puck. Försöker stressa men hamnar oftast lite fel då. Har lite tur. Jag berättar att Kanada kom in i matchen med 6 gjorda mål på 27 försök i powerplay. I boxplay har de 6 insatser. Jämt och fint. Det är en åtta mål i turneringen på Gran Kassens. Tavares tar skottet, Genoni med räddningen och ingen retur. Lite likt Dorsdans faktiskt i rörelsemönstret här och lugnet framför allt tycker jag Genoni. Så att det är både gott för Schweizerna. Det är det för oss Siegenthaler som fick en riktig spel av var i sargen tidigare och helt tydligt var ute efter lite händerna. Tavares tappar klubban, får upp det här till Power. Gör han kanske det här och kommer ut här. Tjekauf mot Dacci, boxdemål mot Tyskland. Ska han göra till här? Jag vill se semifinalen inte den gången i alla fall. Kastens nu. Bestämt passning. Tavares som kan ta in, kan de ställa upp här. Jobbar på Tavares. Power. Och kastas till vänster, passar honom och så rätt i den boxen, men den passar ner för svår. Power. Skjuter. Power igen nu. Till Kassens. In till Mangiapanes, marginaler. Självklara kanadensiska powerplay-spelen, va? Liksom det går inte riktigt fram, passningen är lite kladdiga, lite små framgivna. Ja, och sen Junker rensar där. Nu på 20 sekunder kvar av Siegenthalers utvisning med Bayern. Det är lite snöfint för att skapa yta. Så ska jag få typ allting. Så är vi tillbaka till Bayern, funkar inte. En dag där inne då, det ska vara någon form av motor i det här powerplay. Bayern. Det är till Banting som skjuter. Pucken i spel, Bayern hinner. Siegenthaler tillbaka i spel. Dubois då. Vad hittar han för läge där då? Nej, Jose i vägen. Jose är så rörlig och följsam i de där situationerna. Banting har ont här. Ja, vi försöker då överdriva lite också för att få med sig 2 minuter. Men det funkar inte. Utanför.
Davis mot Tanner. Brandon Tanner, vi är in i banan. Löffel med långa klubbar. Davison, över till Gulli som skjuter. Ish offrar sig. Så klackar han fint. McLean i skottet. Och de skapar möjligheter, kan man. Ja, jag har fem man. Det är bara på någon gång. En som svackar upp i kortsäget. Då släpper de inte greppet. Gulli är väldigt spelskicklig. Uppsäker på omaksidan. Får de slut för en del. Så är det. Och bara närma oss. Hälften av den ordinarie speltiden. Frågan är om det är en positiv utveckling på matchen för Schweiz. Ja, jag tycker de vidhåller egentligen sin möjlighet framåt. De har blivit lite, jag tycker kan det ha tagit lite bättre. De vill ta hjärtat, så det är inget tvivl om det. Joli, Joli ska vara ut. Ni tänker antal sol för Kanada. Spelarna här som spelar tveksamt för pucken på sig och studsar ut över blå linjen på mål. Nu kommer Banting. Lexiak. Till Zellweger och Lexiak och så har vi Simeon i lägen. Kassens. Han biter sig fast där, Mandiapane. Skyttekul VM 21 när kan han få guld. Här är vi Kassen som sticker in. Zellweger. Oh, så är Jose där igen. Går i vägen för kanadensiska offensiva försök. Ja, det har Jose fått mer och mer speltid här. Han behöver någon som är lugn i försvarsspelet. Man gör oss, gör bort, slänger bort pucken lite för snabbt från försvarsspelet. Morris. Det är tillkraft i ryggen. Det är alldeles tydligt. Kommer undan med den, kommer Dahl. Dubois mot Löffel. Och så kommer en utvisning här. Det är dåligt, Dahl. Det är dåligt. Så Dahl håller i André Ghetto och fångar upp. Och då verkställs utvisningen. Det väntar kanadensiskt powerplay. Men det är alltjämt 2-0 till Schweiz. Sändningarna presenteras av 1365 Svedea Piper och Skoda. Vi firar med vår största jubileumsfest någonsin. Tusentals galna deals och mängder av varor, tv, datorer, vitvaror, mobiler med mera. Se alla erbjudanden på våra varuhus och power.se. I'm gonna make you mine.
lite missad. Kanada ska göra sitt andra powerplay i matchen. Likadan domare, svensk domare. Ska du fysstet? Ja, det är Lundgren Bolinger också från Sverige. Den har ju Vivek från Tjeckien. Och Spor och det är för Tjeckien från svensk. Tjeckisk domare. Mål till egen cirkel. Vinner den klocket mot Tower. Tower skjuter. Klocken är för spel. Ja, då är det skillnaden med de tillfällena vi har sett de här skottet från Fiala och Jost. Har det varit direkt skott? I det här fallet så blir det faktiskt, här har vi redan det dag på det klubban för löp för det läget nummer ett. Så det här tycker jag inte är lite olämpligt. Men han är som sagt, det är i Tavares fall här. Det är inget reaktion här. Du tyckte att han var billig. Ja, ja, jättebilligt. Jättebilligt. Det är väl bra att han inte blir tolkt. Det är så dyrt med biljetten och fin. Tavares. Håller i. Tavares då? Oh, där tänkte du blåsa, domar. Pass täcker utan klubba och så stänger sig igen och Genoni tar den och det är viktigt att ha slut med armarna. Ja, det måste ju säga det att det, man blir ju alltid lite konfunderad när man känner att det blir fler och fler fördelar i de här, vad man säger det, 50-50-situationerna. Men de där 55-lägena hamnar i kanadensens fördel. Ja. Annas ger sina mål och bänken. En och en halv minut kvar av powerplay. Tavares. Hål in framför kassen. Nej. Det var Foras långa klubba. Martin bakom kassen. På den, bra jobb av kassens. Och så har Berchi på borte. Har de någon energi för offensiven? Berchi släpper till Tyrkov som vänder hemåt. Håller på honom. Berchi, hinner du den? Ja, jag har inte fått. Berchi får applåder av publiken här i Ulf Arena för den insatsen. Och så spelar han Klauser. Tyrkov kvar på isen, finns här borta. Lite sämre beslut kanske. Tack för honom byta på Dard. Banting. Selweger tappar den. Kärvi jagar Olle Selweger. Det gör han bra, Selweger. Reparerar sig i misstag. Bedard. Och Dubois. Och snäll av en passning, Dubois. Bakom McCann. 10 sekunder kvar av utvisningen. Selweger. Luffen tillbaka i spel, du var med pucken. Stoppen på allting där. Bedard. Tack till som kör dig. Vi kan. Bra. Kramarna fortsätter pressa en i 5-5. Selweger. Tarnev. Och så hemlig reducering. 1-3, eller 2 kallar av Brandon Tarnev. Ja, men det är en vänster innersida, eller bredsida, skulle jag vilja påstå, som Glauser är med på och bidrar på den målet. Brandon Tarnev som har varit så bra för Kanada i det fysiska spelet har ju också gjort 4 mål i och med det här. Ett långt anfall här, när de verkligen bara vinner närkampen, för det är ingen riktig 100% chans. Och så ser vi den sista lilla fösningen in där, vänster bredsida. Den skulle du gärna vilja utlöpa till, va? Jag har sagt, det är självmål i ishockey. Nej, det är inte Tarnev. Det är ändå han som gnuggar där framför. Ja, det är det. Det ska vara korrekt för den om vi hade på kassen. Okej. Det är bara ett mål upp helt plötsligt. Det är glömt.
Sintaros i panelen där så att ni är död 4 år efter Pareko. Så har vi Getto också. Studsar bara om Pareko. Hunter. Han tar upp på Bergkjöck. Viktiga 5 minuter kvar den här perioden för Schweizarnas del framför allt. Hålla emot. Pucken upprost i sargarnet. Spelar här nu. McBain. Gironi blockerar och McBain går dit och så... Det är 2-1 i Schweiz mot Kanada. Sändningarna presenteras av Spelklubben.se, Fortum, Nya Expect och Anette. Oavsett vart du är på väg så finns vi på Circle K när du behöver en paus. Och passar du på att bli medlem så får du 50 öre rabatt per liter på dina 3 första tankningar. Vi ses på Circle K i sommar. Förändring påverkar ständigt vår omgivning. Ibland kan den verka skrämmande. Ibland exalterande. Vi tror på förändring som skapar känslor. Spänning. Glädje. Lycka. Förändring som får dig att känna. Kippra från en tår. Elitloppshelg och 125 miljoner att spela om. Med en Harry Boy har du chansen. Fyra 39 kvar av den andra perioden och Kanada äter sin i matchen. Målmässigt är det och kanske är det kul. Ja, det gör det definitivt. Det ser ut som det blir i aftersvaret. När det kommer närmare så här, så det blir lite oroligt. Det blir lite stressat. Jag tycker att jag ser det lite i check. Det blir inget bra till tjeckiska. Spelet med puck framförallt. Stora mot Ambrun. Spelar vidare. Här kommer Haas. Kärvi finns och bort med Haas. Ja, bra jobbat Simonsson i defensiven. Mercer. Kärvi. Och Mercer får upp den. Tackar svårt av Mercer. Tilltraskat i mitt zon. Se om vårt lag kan skapa något. Det är Kanada som är anpassad i alla fall. Som går rakt in i kropp. Här är. Domar som har fått en rejäl smäll bakom mål. Ja, och då har vi en vissla här. Hoppas att det har gått bra, men... Det här ser ju oroväckande ut. Det är Jan Rybäck där, Håkan. Ja. Ser du att pucken går fram och tillbaks här så kommer den upp. Sen blir det tätting i ryggen där. Som vi säger, då är det en tackling i... Vad kallar vi det? När du inte har uppsikt över det, va? Blindside. Det där är en liten blindside och det är väl en domare får det checkas. Döde vinkel säger du? Ja, döde vinkel. Ja, precis. Jag vet inte var det som fick smällen och Brennan Tyler var fram och klappade om honom här också. Såg ju utanför prisbilden och fin gest av honom. Och så startade vi på tal om bekännelsen. Bort till Byron. Sen är det på dem. Kukaus mot Alighetto. En bra fart och så tappar han pucken sen Alighetto. Ja, finns det alltså. Jag bara hem här. Ja, bra jobbat då. Alighetto där. Nu har jag tjejat sig. Kukaus mot Berche. Kukaus här själv istället. Till Kukaus. Kukaus går på mål. Får den också. Kukaus med backen. Ja, har ju tagit slutet, kan ta med. Bästa schweiziska målchans på de senaste 10 minuterna. Kukaus. Tackar sig någonting. Power över blå. Tre minuter kvar av perioden är pucken fastlåst i offensiv zon för kanadensens del.
Ingen, nej, går inte till alla läser. Hischer går. Nu går Hischer mot Dubois. Han kommer inte riktigt loss nu. Det har, kan jag säga, har grepp på det här. Hischer. Han har inte fått där. Nico Hischer. Det är nästan en grossfäckning. Ja, men döms inte för det. Pareko ställer med långa skär. Colton Pareko. Det är kort bank för Tavares. Skulle han sälja för Schweiz där. Skulle han få backplats. Sätter stopp när klubben går om för honom. Får han få lite tid att jobba med honom. Bra, det är rätt. Snart. Där var det lite optimistiskt. McCann. Lås i vägen. Där utanför. Hål i rummet. Där var det ut. Där var det ut. Där var det för jävla stopp. In och ut. Bayern såg att klart pekar ut. Fjärna upp hit istället. Hålmeier. Bra att komma upp där i läget. Simon som tar av vinklarna. Noni väljer att blockera där och då får kameran teka i anfallszonen. Jag tror inte det är någon som smakar, det är onödigt, så sagt. Nej, de har lite problem. Bästa chansen så säger när klockan får följa med upp i anfallet på länge. Den fina är rätt upppassningen och Torkamp bra, men ingen 100% stor chans där. Det är som sagt, jag har haft problem att skapa nu, för att nu är de bara satt under tryck och försvarar sig mer eller mindre. Bara gärna ge bort pucken på onödiga ställen. Okej. Det går nu med flera ljus. Så vad kan du? Tung tackling i ryggen på Trotanen på redan omskakade Siegenthaler. Siegenthaler som är kvar på isen, men han är inte jättefart i den situationen. Det där har också varit korta på matchen på grund av skador i den här turneringen, så att han är inte fler från början. Ligetto med bra jobb. En mer bra jobb, Sven Ligetto. Håller upp den läge. Berchi, vad gör han? Han skjuter! Försökte få pucken under Pareko. Det kanske var passning också. Det spelar ingen roll. Får pucken här nu hos man japaner. Till Pareko! Power name of goal. Malting är där. Klaus över Pareko duell. Det är de lite på lånad tid här, Sveitsen. Tappar hela tiden här kampen. 10 sekunder kvar. Se om de reder ut den här perioden. Kommer med där, Kassens. Och så blir det läge. Pareko framför målet. Det är det sista som händer. Vi har 2-1 till Schweiz mot Kanada efter 2 spelade perioder. Och dramat det testat. Hej alla tittare och välkommen till min Let's Play-serie av Bulletstorm Duke of Switch Edition till Nintendo Switch. Och vi vandrar vidare nu i den här staden. Vi befinner oss på den här planeten. Skador det blir. Det där borde dra uppmärksamhet. Och
se här nu, vad ska jag kunna använda för något? Tror jag har mest behov av att utöka där. Ops. Aj då, där gick poängen ut. Vi får se. Där räcker. Redan. Allting står i vägen. Fick dig. Ja, där ska jag krypa in. Dessa trånga utrymmen. You want to go through this building? Or maybe demolish it? Sometimes demolish is the only way through. Whatever. Oh yeah. Vad finns här för något? Nej. Räcker inte. Nej. Jag vill nu bara slasa. Oj. Headshot. Som säger något skulle. Just with it. Protect the fuck bag. Unless that is at odds with your true motive.
get you off this planet. And... Hey! Shit. Vart tog hon vägen? If you are not going to cooperate, I have no reason to allow you to live. Hands up. Stand aside. This is my detail. You do what I say. One more betrayal. I will snap your neck. Han var verkligen hård. Hej alla tittare och välkommen till en ny Let's Play-serie där jag ska spela Perfect Dark till Nintendo 64. Och hur spelar in det här? Det tar jag hjälp med Elgato Game Capture och en HDMI-converter som överför spelet med det gamla sättet man kunde göra med tv-spelen till en HDMI-enhet som överförs sen till en Elgato. Vad jag kan förklara så. Jag ska spela igenom de här nivåerna. Det här var ett spel som jag tyckte mycket om till Nintendo 64 och spelet släpptes ju senare till Xbox 360 som digitalt och senare till Rare Replay som är en samling till Xbox One om ni är intresserad. Där har de förbättrat grafiken och lagt till nytt innehåll som till exempel online-uppkopplingar och ja. Så, kör igång mitt första uppdraget här. Så jag har spelat igen ett par gånger den här och testat ljudkvaliteten och så har jag lagt till de här undertexterna som jag inte brukade göra ursprungligen. Så. Men det kan ni läsa här. Jag kan det här spelet, så det är lugnt. Så kan man också göra. Och det gör man med hjälp av att man trycker ner på B-knappen och då och så ser man det här whip pistol whip. Så åker vi ner här och det finns ju flera deluppdrag beroende på vilken svårighetsgrad man spelar och i. Jag vet att i en av svårighetsgraden i den här nivån så ska man ju tvinga en anställd att få in en dator så ska man rädda den här Dr. Carroll som de har fängslat. Jag vet att jag har spelat igen det var ett tag sedan jag gjorde det här.
Och jag tog ju också gjorde lite test med att ladda upp på YouTube bara för att testa, så upptäckte jag att det tog alldeles för lång tid. Och det berodde på att det var väl HD-upplösning jag ställde på, så jag ställde in det här på standardupplösning, för det finns väl ingen HD-upplösning man kan få på en äldre spelkonsol om man inte modifierar. Och han blev nedslagen. Så går vi vidare i den här nivån. Du står bara still där. Ska vi ta fram den här, för det här är ett farligt rum att besöka. Vad det nu är för något. Det kan också slåss. Till skillnad från Golden Arrow 7 så har de till en del nya funktioner, som att vakter kan ladda sitt vapen. Det gjorde man inte i ursprung. Hade man inte Golden Arrow 7 som bygger på samma spelmotor, som gjorde en del förbättringar. Just det dyker upp två vakter här. Och här måste vi vänta på den där lilla saker som åker omkring. Och det har man ju sett i många science fiction-filmer, att de håller på och kollar något, som en övervakningskamera kan man säga. Som till exempel i Star Wars. Och se, hur mycket hälsa har jag? Oj, väldigt lite, så det gäller att vara försiktig här. Jag vet att det finns en sköld som befinner sig där. Fick jag dig? Tydligen kan man inte gå längre så här. Det är väl så här osynlig vägg man har i dataspel. Här vet jag att det ska finnas två vakter som står på varsin sida.
Ja. Där är den. Och nu ska jag använda den här så att jag kan gå igenom systemet. Kom igen nu. Upplåst. Så närmar vi oss slutet här. Där vi ska möta Dr. Carroll. Så kommer vi till nästa uppdrag och det är samma uppdrag som det första. Och allt börjar med att man börjar på första våningen och ska upp till toppen våningen. Och nu har någon släckt lyset. Vi tar fram Nightwish. Inte du. Ja, en död. Oops, där fick jag slut på ammunition. Så ska vi åka i den här isen. Var är du? Åh, där är du, Dr. Carroll. Så stänger vi av Night Vision. Så går vi hitåt. Och där är Cassandras livvakter. Och de bär en shotgun. Som ser ut så här.
Nej, man kan inte gå dit. Måste gå tillbaka. Kom nu, Dr. Carroll. Kom nu. Vad har den där apparaten tagit vägen? Har det åkt vilse eller? Ja. Ett återkommande problem i dataspel är att de AI-styrda karaktärerna som följer spelaren inte riktigt följer med. Är du? Var har du tagit vägen? Nylåst. Varför går du dit för? Kom igen nu. Håller på och krånglar nu. Se om den här följer med i alla fall om jag... Får se om det händer om den följer med i slutet här. Så. Thank you.
Så det är klart. Och där är du, roboten. Du kom i alla fall. Så det är klart. Där har jag spelat den tredje nivån av Perfect Dark. Och här har vi statistiken. Och det var allt för den här gången. Och det kommer att bli fler videor där jag spelar genom Perfect Dark. Till... Vi får se när vi nu är igång med den tredje perioden. Christoph Bergsi som var väldigt bra i mittrollen där. Som driver på för Schweiz och hugger på tärnen. Och han passar så här nu. Ja, som sagt, så där är ett viktigt moment i den första bytet i perioden här. Den första närkampen, då klarar Bergsi det. Han går in då mot en tander som är rätt tuff. Han kommer före, han bryter sig före, han fortsätter. Det där är något som är väldigt bra för att se för ledningen i Schweiz. Det ger en input som är helt nödvändig för oss. Jag skulle säga att Patrik Fischer gjorde en grej med Schweiz med i förra matchen. Det var ganska upphämt och så att vi har liksom inte riktigt funnits där i det fysiska spelet i slutspelsrundorna tidigare. De har ju så fått så svårt att ta sig förbi kvartsfinalen. Och han ville ha en annan profil på laget, mer fysiskt sådan. Så som du säger, det här beskedet till lagledningen, det är nog väldigt viktigt för det hos de bitarna. Ja. Tavares. Och så! Ja, vilka chanser med kamera. Där är det riktigt nära inkvittering, Håkan. Och det där är ju mycket kanadensiska spelet. Det är inte fyra passningar, slagskott i krus utan det är ju ofta de här infightingar. Vinna närkampen nära mål, gå in bakifrån, framifrån, byta sidan där den kommer ifrån så går allting på mål. Genoni gör ju jätterädd i första läget, andra läget och tredje läget här. Det var en sån här tre skott på mål i mittperioden och han fortsätter på den inslagna vägen där med det bytet. Löffel. Nu är han nu. Låt ha break också. 4.55. Här har vi break på nummer 55. Ja, det är en bra fjärna, bra bunden närkant där. Viktigt att komma upp i pucken där. Här kommer Hischer. In mot fjärna. Och så Matti som skjuter Wilmington-räddningen. Och jag ska fråga dig nu, för nu ser vi Hischer från Marsoring här. Jag satt och räknade lite. Just nu så trendar Hischer mot 15 minuter back. Roman Josef trendar mot 22 minuter back. Det är konstigt i stil för Romeo. Det är ju för lite. Ja. Vad tänker du ofta fel när det kommer till fel till er? Du ser det som en vanlig grundserie, bara kikar man ändå, du ser 27-28 minuter. Intensiteten, belastningen och den är helt annorlunda här. Det kan innebära att spara de där extra minuterna. Eller kanske på kvalitet istället för kvantitet. Vi ser hur det utvecklar sig, hur kan den svenska ledningen våga på med de minuterna. Det är nice in på den. In och back går in och tar bort Schweizer ut så får ta lite. Det är ett mål, den går hela vägen upp i det övre nätet och då har vi missla. Mm.
ser också liksom att de förväntar sig en annan gång när kammaren blir på området. Vi såg ju det gruppspel att när kammaren verkligen fick till två stycken, då äger de matchen. Därför är ju då schweizarna tycker jag väldigt kicka ut i sargen och väldigt tuffa in i den första närkampen. För det är när man den första närkampen och får spela loss pucken, ja då får du inte den här översköljningen av två och tre tendenser. Så då kan du spela ur problemet. Nej, nu måste man in först där. Terry stänger in mot mål där, fan vad fanns McBain. Där har du problemet när du inte går in först i närkampen. Vi känner hans passning. McBain kommer upp, Mercer går på bortre. Morgan är också bra som Mercer. Terry. Niederreiter. Kommer Kanada igen. Det är lovet och lite icing, men pojken har ju bara oss hittat. Torres in i banan. Passar fint till Hegel som skjuter. Och Klauser stänger sig. Kom Hegel igen. Hegel håller i. Ja, bra gjort av Andrew Roth igen. Väldigt starkt jobbat defensivt på honom. Dubois. Inte släppa den nu, för då är man bara andra vägen här, andra vågen hela tiden. Det är den som har kontroll. Det är så fast nu, Kanada. Dubois. Ja. Så här kommer Dubois. Dallas. Ja, får du inte i mitt zon, men nu... Nej, det är mycket, mycket kamera. Ja, det är det. Hegel. Lurie. Nu har vi också helt lika i skottstatistiken. 24-24 för vad det är. Ja, men det är återigen en indikation på att nu kan man ensam ha lite det här skäret extra. Hegel har ute och snarare helt i omlärdan. Det kommer bli en utvisning i den situationen. Kaffe som åker på cross-checking. Jag vet inte mycket att säga om den, vänta. Klar och tydlig. Onödig. Och... vi får se. Om det kanske också är överstiget. Klauser som offrar sig. Vem tar på handen den där? Alltid skadlig ska man tänka med. Framförallt insidan av handen är det inte så mycket sjukt. Ja, men det kan vara lite att droppa. Så går det bra i alla fall nu, den här matchen ut. Det är inget par för mål än, men man har alltså tre par för mål mot Schweiz i gruppspelet Kanada. Cousins. Power. Han tappar det, men Kokan är där och redo i skåden. Det är Kjell som arbetar väldigt mycket med just första skytterna. De har det i sin box lite. Fäxarna är i det här läget. Och så ska Kassler som är här. Kassens till Tavares. Så skjuter Inoni. Harden. Lite mycket nu. Han har faktiskt haft ett problem att nå kassen. Så han siktar på kassen hela tiden. Men schweizarna är väldigt påpassligt där och lägger sig just i regeln för den passningen. Den fruktar hon nog. Och vi har ju faktiskt inte sett mycket passas. Nej, han har försvunnit i matchbilden. Mer Tavares i så fall. Han har inte varit lika budget på målskyttet, men totalt sett 9 poäng. 8 assist då för Tavares. Så han har ju varit involverad genom hela turneringen vad gäller offensiv och defensiv och den delen. Power, nu finns kassen så här. Då skjuter han nog det i ett bra skott. Jag tar huvudet på genom dig. Mitt i huvudet på genom dig, va? Han får bra fart den där, Dylan Cousins. Det första skottet han har möjlighet att skjuta.
ta en chans. Ja du, nu gör de bra masker för bilen, men jag hade inte bara tagit den där skallen ändå. Nej, det måste ju vara lite, det måste ju ringa lite i öronen ändå eftersom det är ett toppskott. Jag kan inte tänka mig att ta det. Nick Paul alltså, två mål är assist på Slovakien i kvarten. Ska han kliva fram? Det kan man inte den teckningen i alla fall. Ja, vilken Paul eller Kostens har vi ju sett så mycket av som förväntat. Nej, Billington. Spelar just Kassas här. Tavares. Inte Kassas. Och du börjar han hitta fram med det här spelet du nämnde, Håkan. Ja, men du ser att matchen var på väg. Han visste att den där passningen skulle komma. Och han var där precis i tiden på vägen. Vi ser att John Tavares, han är 33 år gammal nu. Men det här är en kille som på topp av sin förmåga med 2-1 på England-ligan. Han har varit med till ett par trofé, priset som mest värdefulla spelare i hela världen. Topp 3-placering där. Så det är ju ett speciell talang också att vara detta i sin draft. Ja, han är en sån riktig grovjobbarcenter som har finessen också. Han kan inte ha den riktiga offensiva spetsen kvar fortfarande. Han har gjort en hel del poäng och matcher va, i säsonger. Så att han har kanske blivit lite långsammare och trubbigare. Det är bara du som får bli oförändrat spetsen då. Skeptisk. Bedard, han har definitivt inte slitit upp kroppen, 18 år gammal. Hunting, just Bedard. Byron. Bedard. Lite kanter. Jag skjuter inte där. Han går in i banan och passar mot kanter. Funkar inte, men ja, till slut kommer dit. Kanter. Bra yta att jobba på och kan gå karens här. Hålla det kan han. Och då kommer de sista sekunderna på tur kanske tickar iväg. Där har vi framgångsrätt. Bra in mot kassen. Draco. Och pucken lös och så hittar han den Gironi. Ja, han får jobba hårt Gironi. Allt jämnt 2-1 till Schweiz. 5-1 presenteras av Snabbare, Skoda, Bet365 och Svevia. Lyssna på mig nu. Mitt råd för att få den bästa räntan, det är att flirta lite med din bankman. Lätt ett leende, blommor, choklad. Din kropp är som ett glas. Om du utsätter den för vissa ingredienser kan ditt glas fyllas lite till. Svämmer det över kan du utveckla allergier. Därför innehåller Neutral 0% onödiga tillsatser. Garanterat djuprengöring som värnar både hud och miljö. Sändningarna presenteras av Spelklubben i SE, Fortum, Nya Expect och Amette. Inför den här matchen hade Schweiz täckt 52 skott i turneringen, minst av alla. Nu är det 16 i den här matchen. Vi har 21-23 till Kampen eller till Schweiz. Ett skottsansikt är 29-24 nu. Det är 16-16 i snack om det, och det kommer nog fortsätta. Precis, för då räknas inte alla de här täckta skåpen in i den satsningen heller. De har lastat gummi mot nät. Kanada. Dirk Kauf. Och, mycket bra spelare Patch idag. Vidar Vända kommer till Kauf som understöd. Han är här och han är Ghetto bakom mål. Ghetto gör som kul och rolig. Hegel. Ja, bra, det är jättebra. Smart att hålla i den istället för att ge bort den direkt. Kommer in på lidern, han kan vara bort i sidan. Ja, vi är först på den, spelar till Tyne. Tyne mot Mercer. Fiala, ja, han kommer på finns det utan. Hischer, tillbaka till Fiala. In, den kommer inte igenom.
Ja, det är inte säkert han är. Låser. Och så ser inte alla så passar Fiala så på Rico i vägen. Trycket fortsätter för Schweiz. Fiala mot Niederreiter. Kukan. Ja, Niederreiter omkullar med McBain. Pucken kvar och Schweiz. Extra spelare på isen. Håller de kontroller? Nej. McBain åker av mot domaren och skäller inför handskan. Fiala ser trött ut. Han vilken läge han fick där från Siegenthaler. Siegenthaler filtar skott, håller in och sen lägger ut den igen. Mycket tjusigt. Det är ju en breakers klubba där, vad som ligger i vägen. Här så har det varit mål här. Ja, har de kraften? För nu blir det ju de andra formationen som får starta med powerplay. För att vi är på grönarna och vi får isen som sagt. Han är långt skickade. Vi måste nog hämta in han ner lite. Vegas som haft ett par bra lägen i boxplay. Försöker stoppa igen. Nej, Herzog läser det. Herzog. Vi har Rieto som flyttar över till Haas. På punkt och pucken. Löffel. Han är Rieto. Och passning. Och så Haas. Här har vi Löffel. Rieto. Det är fint spelat. Rieto. Försöker stå passen igen. Kassens. Rensa bara och Kanada vill byta. Och Schweiz gör detsamma. Strax är en minuten kvar av powerplayet. Alldeles lagom för den här formationen. Ja, misslyckas med drag igen. Tärne. Så jävla. Åh, oh, det där går fram! Niederreiter! Hinner han? Han går runt! Niederreiter! Ja, det blev inget den gången. Jo, så är det 40 sekunder kvar på powerplay. Gott om tid att skapa någonting för schweizarna. Tredje världsmästerskap väntar på sin, jag hoppas på sin första kvinna idag. Väntar ska jag säga att han är bara bra att jobba på dem. Bra jobb som vanligt. Smart jobb som vanligt. Landbult. Stark på grann power. Det sker 100 centimeter där direkt vid. Men då går det under också på en del. Pareko. Och så ligger ni där till att skala. Men power får ta in pucken mot Hegel. Men där är Hischer. Till Fiala. Några sekunder kvar här när de utvisningen. Kanada kommer över i hoten och där har vi McBain tillbaka i spel. Passen går till honom. McBain pekar ut i sin båset. Till Tavares. Ja, nu måste de hämta andan lite här tycker jag, schweizare. Nu börjar de slarva. De börjar slarva lite just i puckkontrollen. Oroligt spel. Mycket oroligt spel för schweizarna. Ja, han fortsätter pressa på Dard. Och Bertschy med en rungande sjungande tackling på Conor Bedard. Han tar lång tid på sig utom uppdrag med Dard. Men pucken är i hörnet. Tycker jag att jag är efter. Funkar inte Kassens.
Han är farlig, han får komma rätt fram med fart i den Kassens. Kassens utmanar, släpper fint till Bayern som skjuter i hållräddningen. Kassens upp till Selweger som skjuter pucken ner i Sarihörn. Herzog står ifrån den där. Ja, ska de bara försvara sig i 9 minuter, då blir det här en svårt, skulle jag vilja säga, Schweizer. Jag rekommenderar inte det. Och här då, vilket läge för Cooley! Man gör han i runden. Skjuter till certifikanerna. Cooley. Tellen får ut en mittzon, Herzog jagar efter. Jag ser här, man släpper markering, man går inte på riktigt man mot man. Man svänger av, man säkrar, man backar in i positioner och ger tid och yta till kanadensarna. Det är inte medicinen, kan jag säga. Och både egen erfarenhet och här från sidan. Ja. Schweiz får en chans att landa med pucken på 70% och vi har heartbreak. Två efter Schweiz mot Kanada. Sändningarna presenteras av Skåda, Kanal, Svedia och Bet365. Sju år i Norden. Vi firar med vår största jubileumsfest någonsin. Tusentals galna deals och mängder av varor. TV, datorer, vitvaror, mobiler med mera. Se alla erbjudanden på våra varuhus och power.se. Visste du att det kan finnas en koppling mellan munhälsa och ditt hjärta? Philips Sonicare pressar tanken mellan tänderna för en djup och skonsam rengöring. Samma forskning, 20 gånger mer effektiv. Philips, there's always a way to make life better. Våra ägare älskar att göra bra affärer. Så här kommer veckans bästa tips för dig som är medlem i Coop. Välkommen till ditt Coop. Åtta minuter och ett halvt dussin sekunder kvar av den tredje perioden när Schweiz har hamnat i en icke hållbar situation i spelmässigt, kan man påstå. Nej, precis. Nu är det bara ett defensivt tänk här. De måste faktiskt behandla pucken, de måste passa pucken till varandra. De måste ha lite trygghet i pucken, men det har de inte nu. Men pucken ska släppas igen. Utan fler klock rent. Kant. Ett och. Och så Bertsy. Gud, kan få vilken fart i den backen nu. Tvåa svenska mål i den här säsongen, kan du tycka av. Efter Marcus Aronsen. Så lite prov på det där. Viktigt byte för dem. Viktigt byte nu. Här har de fått lite fart i alla fall. Lite offensiv luft. Iron måste finnas med skåkning. Nu slår man från så här. Schweiz, så det blir tekning. Ja, men det här var det gick en minut i det spelskedet och Fiala. Kan man kanske drömma om det här att det blir något där och få att gå in rätt igen. Det här blir ett klart produkt. Det är en fantastisk poäng här också till Niederreiters mål. Vi har ju även Roman Josi som är på 12 poäng i den här turneringen på sin backplats. Och med Tekers variant här. Breakout. Han har en spans av kassen. Vidare till slå ifrån sig, Schweizarna byter. Han är under fart. Måste ju väl ha väg där. Han lättar för Sherry som kan komma med fart. Och försöka jobba fast den här pucken i anfallszon så att de får vara här uppe en stund. Och han vill backa ut lite där för att vara säkerhetsventil i defensiven. Där ja, mycket smart. Så stänger Klaus i ytan, Sherry. Ingen offside. Han fortsätter. Pass.
vänsterkänt. Är det bakhalsen då? Ja, och då får han skynda sig. Han får inte vara hasta. Ja, precis. McBain. Kämpa här, det är i alla fall en vilja här i laget. Rolig. Missförstånd. Ja, det löser sig för håller grejen ändå. Siversen. Och så har han inte yta. Siversen skjuter. Och det är nog i returen och så tar han sin egen retur där. McBain är där och hugger. Schweizerna är irriterade men de har fortfarande ledningen. Denna presenteras av Fortum, spelklubben.se, Alente och Nya Expert. Du behöver inte be grannen om hjälp nästa gång något ska fixas. Hos Gemofix har vi nämligen lågpris till alla varje dag. Just nu marksten för endast 22 och grillbriketter för 149. Gemofix lågprisbyggmarknad. Aria är uttrycket för Nissans elbilsvision. En högteknologisk och stressfri atmosfär. Släpp loss kraften. Nissan Aria. Privatlisa helt eldrivna Nissan Aria. Från 5495 kronor i månaden. Mindre än 6 minuter ifrån sin första VM-final sedan 2018. Och frågan är om de grejer är, för kan man se starka ut? Då kan man ha varit bra i teknisk de sista minuterna. Och japaner till Selweger. En lösbult framför mål. Och Bergsjö. Cousins, skjuter från Mandjapane. Någonting för Cousins. Tyrkauf, kan utmana Selweger. Tyrkauf håller i, får han understöd. Ja, jättebra tar Tyrkauf, jättebra. Och Hasne försöker ju raga på. Selweger löser det där bra. Cousins. Kolla Ische! Och så är Selweger där och räddar, men det var offside i första läget. Ja, och så går han in och så tar han den på foten i passningsläget. Ett antal mycket specifika avgörande räddningar. Totalt 31 till antalet. Det var den här pucken som har överlistat honom. Det kan göra. Ställer nu Kanada, Pareko. Till Bedard. Bedard. Ja, bra, han är bra. Och så puckar lösa Bedard och Johan passar power. Och inte den heller. De radar upp chanser Kanada. Nu är det på klubban. Och power. Och Jimmy tar den också och där då. Har pucken löst allt igen på? Oj, oj, oj. Detta var Genoni. Där hade han fingerspetsar alltså. Han pratade om fingerspetskefyll. Där hade Genoni det verkligen. Och långa sådana. Ja, det var Genoni som hjälpte finalen 2018. Han verkar sitta inställd på att upprepa det. Här kommer Bedard. Ställer nu Bergsjö. Kristoff Bergsjö. Går omkull. Domaren missar. Ja, han går inte på den luringen. Siversen, yta, skjuter på benskydd.
Han ville bara tur där, det var smart, men Tyrkov kan ju rensa som ni ser. Och hela vägen till en icing med 3.35 kvar. Det här är ett väldigt långt byte på den här schweiziska formationen. Tar man sin timeout nu för att vila dem, eller vad hittar man på? Det är en icing, vet du, så det är ingen. Nej, men de måste hitta på något sätt, va? Men så är det ju någon av dem som masker till exempel, det är bara en sån grej. Man måste hitta ett sätt att vila de här. Du räknar in de här full timeouterna som man kan lycka. Det är bra. Det är en gammal lira nere som alla knep. Ja. Du kan ju låtsas inte komma ihåg en regeländring. Hej gud, där med klubban på handsken på. Det är nog inget slag, men det är okej. Då kan man i alla fall byta. Långsamt. Ja, detta Schweiz, alltså, de har varit i 16 kvartsfinaler och 2 totalt. Det här är bara tredje gången de är framme i semifinal. De andra två, det är också final. Ska det hända igen? Det är 15-3 i skott där man jobbar. Ja. De hänger på repen om vi ska prata boxningstermer. Så än så länge så står de. Här kommer kamerorna. Det är hon också! Alexia kan inte hålla igen, för Bjuler orkar inte hålla in den. Tavares och Dubois. Den är ute i sitt. En tvåa, va? Pucken går ut via schweizisk klubba och vi kommer få kanadensiskt powerplay. 3 minuter kvar i den tredje perioden och det här är ju läget för Kanada. Är det alltså så att det kanske är bästa tekare respektive boxplayspelare? Här är han. Nu ska du rätt upp där. Det är en maskavtorg. Här har man då glädje av att ha sista bytet som hemma och lockar varann. Det utsträckar man verkligen nu för. Han är iskallen redan med Dark. Man ska ha då en spelöversikt eller livet och kunna servera passningar. Bedard, in i bara skjuter. Berge får han ut en nej. Power. Bedard. Varit kritiserad de senaste matcherna. Conor McGregor, men nu har han möjlighet att vara hjälte. Och Tyrkaff når inte. Power. Olivi. Power. Letar och letar. Bedard. Till Tavares. Och så gör han. Det är kaptenen som gör det! John Tavares kvitterar! Och på något sätt så hittar de en väg detta Kanada. Och John Tavares med sitt andra mål och 10:e poäng i turneringen är den som gör det. Det fanns det från Bedard. En liten här våga från vågade korsningen får man ändå säga ifrån Tourier. Att spela den unge Bedard som kanske inte har visat någon egentligen storhet då här i VM. Så finns det där en naturliga poänggörande, avgörande, för inte vara lite tveka när det drar ihop sig. Jag tycker att spelarbrorna ser rätt så mycket. Ja, det är en förståelse. Conor Bedard som gick poäng med oss i 4 raka matcher, han är assist i kvarten. Som isgiven krympar från 16 till 14.30, 13.19, 10.14, nere på 8.08 sista gruppsmatch mot Tjeckien. Men han har ätit sig tillbaka in i den här turneringen på dag. 12 minuter senast, och så gör han den här assisten. Och så är det
John Tavares, deras viktigaste spelare som gör målet. Men om man spelar honom specifikt en art i powerplay mycket, mycket ofta än 5-5. Kommer jag inte klar om hur det är öppet. Ischer, till Niederakter. Täckning anfallszon. Ja, viktigt för att få en avstånd i täckning, få lite luft och inte behöva återigen hamna i den här presssituationen i egen zon. John Tavares, han har vunnit 2 IB-guld, han har vunnit OS-guld, han har vunnit World Cup. Och han vill vinna VM-guld också. Jag tycker om att Patrik Fischer väljer att ta det i det här läget 2-2. Ja, han ser väl en möjlighet om han tekte inte högre om Billington. Jag tror att jag är på vänstersidan Billington, det är för Schweizarens sida sett. Han ser väl en möjlighet här att ett vila sina spelare. Också nummer 2, hitta en tekningsvariant på de här 5 så de kan hota lite mer. Och framförallt, de kan ju faktiskt vända matchen här igen. Såklart de stora kanonerna som kommer in. Roman Josi för Schweiz, John Tavares för Kanna, båda kaptenerna på isen. Tavares ska teka. Vad ska göra mot Nico Ischer, Tavares kapten i New Jersey Devils. Det är nere i stalterna. Är det på rappen? Nummer 10 på bortre. Tavares åker och byter direkt efter tekningen. Skott från Perico. Gunter kommer in istället för Tavares. Ja, tydlig coachen där också från Jordin med Tavares och Paul. Ja, och Ekare. Precis. Som sagt, en klubbtränare som kommer in upp i landslagsläge och får göra det istället för att vara en landslagscoach som kanske väldigt sällan hamnar i de här situationerna under en säsong. Annars har vi fått en ut. Kål. Mas istället. Kommentarer. Men han vill jobba ju bra och så sticker han in den där. Kukan. In i banan. Får inte genom skottet. Kan han få rensa Kukan? Är han inne på den? Och Sambul. Anders Sambul. Och det gör han kvar om honom. Kärvig. Tufft tag i ryggen. 45 sekunder kvar av tredje perioden. Det är 2-2 Kanada mot Schweiz. Och nu är det mycket folk där borta, nu är det mycket folk där borta. Och de kommer åka för det här, schweizarna. De kommer åka för många man på banan. Det är 38 sekunder kvar. Ja, vi ska räkna där om det är verkligen det. Vi ska räkna, Fischer hävdar att det inte är det. Holm, har du räknat rätt? Ja, ta lite hjälp av Rebecka också. Nej, givet att Jerome står kvar där nere. Här ser vi att Kärnö kommer inte ut heller för att rulla linjedomar. Så att, det kan ju vara en anledning till att klaga på. Men, ja, det är 38 sekunder i det spelet vi har i överläggs underläget. Men i överläggs underläget så är det ju start i nummer 1 underläget. Och då ska de ta sig dit först. Det är regerande mästare på andra sidan. Tavares igen. Genom det stänger sig och kommer
pucken, schweizarna. Det är långt borta här, Fischer till Haas. Haas utmanar Bedard. Långt jobbat för Bedard där, men det var viktigt för Kanada det. Vad bra gjort defensivt av honom. Och Bedard utmanar för Kahn. Sekunderna tickar iväg och vi kommer att få en förlängning mellan Kanada och Schweiz. Och det här, ja, det är ett drama som heter Luka. John Tavares i närbild och i fokus och i avgörande roll när Kanada har vänt runt till 2-2. Vad kände du där i slutet, Mattias? Nej, det är nästan så här, vi har inför match sitter och förklarar vad Kanadas spel och hur bara de är duktiga på. Jag ska inte säga med en tanke att det kan inte hända varje gång, men vi förklarar varför de gör det. Och så händer det igen, att de ligger under med 2-0, fantastisk period av Schweiz första, och så äter sig tillbaka. Och så till slut är det här åt andra hållet. Nu har ju Kanada radat upp så många chanser så att man är nästan förvånad att de inte har tagit ledningen. Och det hade de gjort om de inte vore för Genoni. Ja, ni ser statistiken i bild, det är 41-27 i skott, och då undrar jag hur Ginoli tänker sig, eller vad han tänker kring ställningen och vad som händer. Ja, det är, för mig det är lite när Tavares mål då, som gör det här till 2-2 mellan benen, det var väl ett av de här skotten. När man bara ser det skottet, det, så här, det här kunde, borde han ju ha tagit. Men då har man sett alla räddningar gjort innan, så förstår man att det är en trötthet nu som finns där, för skottet i tredje perioden, 20 för Kanada, 4 skott på mål har Schweiz mäktat med, och det, då är det tufft för målvakten, han får bära hela laget på sina axlar. Nu är det 3-3 som gäller, 10 minuter, och sen så blir det straffade det om det inte är... Ja, det börjar med powerplay, så det kommer bli 4-3 för Kanada inledningsvis här då. Ja, får vi se om de kan hantera det i Schweiz, och om det sen tar sig vidare, just det här spelet 3-3 och matchen har gestaltat sig, vad ger du Schweiz för möjlighet? Ja, men där ger jag Schweiz en bra möjlighet, för då blir det svårare för Kanada, det här spelet som jag har sett nu i nästan halva matchen, det här att de bara fyller på, det är 5 spelare på isen, nästan bygger på det, att vi hela tiden fyller på 3-3, då ser jag helt plötsligt en öppning för Schweiz att möjlighet med sin skicklighet, det här ta hem, lugna ner spelet, ta fart, du kan göra en gubbe, och de har ju en spelare som Fiala som kan göra sin spelare för att avgöra en sån här match. Det gäller att överleva de första minuterna för Schweiz mot detta Kanada som jagar andra raka VM-guldet. Det gör de, och de får en möjlighet att inleda i powerplay 4-3, 1-22. Totalt sett rör det som 10 minuters förlängning med 3-3 spel. Och därefter, om det så behövs, straffläggning nästa 5. Grammatiken tätnar, om det inte var det tillräckligt. Sista 10 minuterna. Bedard får chansen här. Chans för Kassen och Dubois. Och Tavares, 4 forward för Kanada. Fischer samlar laget, tar ett brandtal under pausen här. Får se om det får önskad effekt. Kassens. Kommer Bedard här med skott. Håller i Bedard. Bedard till Tavares. Missar den och Siegenthaler, hinner han? Jo då. Jonas Siegenthaler rensar, och det där är viktiga sekunder för Schweiz. Ja, det är ett byte till nu, så kan de formera om sig. Berchi, han får ut den.
Dubois. Det finns tid för Kanada. Cousins. Till Dubois. Tavares till Bedard. Connor Bedard. Ut till Cousins och Giannone tar den. Räddning nummer 40 i den här matchen. 9 sekunder kvar för dem att avsluta det här boxplayspelet för schweizarna. Och börja tänka på lite annat. Det är lite offensivt och lite positiva tankar. För att, som sagt, det här har varit en jobbig situation. Först en sen kvittering, sen utvisning. Och sen komma in i ett sånt här avgörande skede då med negativa tankar. Det är tufft för schweizarna. Ingen Romagnosi på isen än. Marcus Fischer kan inte svara på honom om de reder ut det här, men då ska de först göra det. Pareko till Paul. Där har vi 4-4, men pucken kvar hos Kanada. Fiala kommer in. Och de reder ut det här, Schweiz. Och nu har vi 8-30. 3-3 spel efter nästa avblåsning. Nu är det 4-4. Om inte nästa avblåsning innebär ett mål. Och Hischer till Fiala. Fiala släpper till Hischer som passar. Den går precis bakom Fiala. Som lägger hem den Fiala. Då är Heger först på den. Vi vänder bort Fiala. Heger. Mot Severson. Rolig. Tavares. Tavares tar fart. Heger till Severson. Nidröter. Ja, bra gjort. Bra gjort att hålla lugn, att hålla i pucken istället för att bara skicka vägen. Nu kan man komma i lite ordning här då. Återigen ett byte. Jag ser på isen. Nu kommer in lite andra forwards då. Andrietto och Tykar som ska göra framåt. Nu har vi Siegenthaler. Andrietto drar efter. Ja, ge bort pucken sen från Siegenthaler. Var väl ingen genidrag. Kassens mot Oleksiak. Glas ut på honom. Andrietto fångar upp. Tyrkauf går på bortre. Åker byter. Andrietto var i hand. Han håller i och vill gärna understöd. Tufft för Andrietto, men han lyckas hålla pucken. Tänk om Anders Hambyl får göra det. Han missade finalen 2018. Enda VM han har missat sig 20 år i Hambyl. Kassens utanför. Här ett såg till just Hambyl. Andres Hambyl. Skjuter! Det blir en förbering tång. Pinga armar i luften från någon av domarna. Ja, riskmomentet är att de har slängt bort pipan nu och låter spelarna avgöra det här. På gott och ont. Hej alla tittare och välkommen till denna fortsättning om. Let's Play-serie på Perfect Dark till Nintendo 64. Och nästa nivå jag ska spela heter Carrington Villa. Där jag ska rädda Joanna Darks chef. Och göra lite annat där. Den här nivån var faktiskt väldigt fint gjort vid den tiden. Thank you.
Men jag har räddat henne. Om man spelar på en hög svårighetsgrad så har man bara några sekunder på sig. Om man spelar på en högsta svårighetsgrad så är det där Joanna Dark börjar istället för här. Det här var något som man inte gjorde i Golden Era 71. Fiender ligger på marken. De tänkte visst på andra saker man kunde ha haft, troligen haft med i Golden Era 7, eller så hade de inte tid. Så att, eller så hade de de tekniska begränsningarna. För här hör man ju röster med talade repliker. Medan i Golden Era 7 är det bara undertexter. Fick dig. Så är det hit man ska gå. Här märker jag om man skjuter på den här fienden så händer det här. En skriptad scen. Här finns det väl inget, va? Ja, en sköld. Den kan komma till användning. Kom igen, var finns det fiender? En stor port. Är något jag kan göra här? En papperskorg. Nej, kan inte använda datorn. Det är någon viss apparat man ska aktivera. Så jag tror inte på den här våningen. Dås.
Ja, det här är ett av deluppdragen. När man spelar på en högre svårighetsgrad där man måste döda alla krypskyttar. Åh, oh, där förstörde de en stol. Inte så bra. Hur mycket kostar den här stolen? Visst till skönt. Ibland, varje gång jag besöker där, brukar det ligga en man här. Där. Om jag kommer ihåg rätt. Vad stirrar ni på? Snyggt kök. Är det här tvättmaskin jag ser? Ja, det måste ju vara det. Tvättmaskin i ett kök. Hur ofta händer det? Lost. Skottsäkra fönster. Där kom jag ifrån. Kan inte komma in där. Det är lite kul easter egg jag såg att man kan...
man ska höra Carrington säga något om man skjuter på de här glasflaskorna. Äntligen. Be there. That doesn't really get a lot of time to get ready. That might be a problem, sir.